Tja allesammans, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Och som ni antagligen har sett på titeln så ska vi alltså tippa omgång 2 utav EM och alltså EM-gruppmatcherna. Fan vad roligt. Vi börjar med Finland-Ryssland. Finland som vann mot Danmark i den här obehagliga matchen kan man väl lugnt säga. Och valde att inte fira sitt 1-0-mål. Man gjorde sitt första mål någonsin, vad jag förstått det som, i ett mästerskap. Det blev inte mycket till firande där eftersom allt som hände den matchen. Vilket är jätteförståeligt och jättebra utav finnarna. Sen så har vi ett Ryssland som förlorade med hela 3-0 emot Belgien. Men trots de här vinsten för Finland och torsken för Ryssland så tror jag ändå på en Ryssland-vinst. Jag tror också det här kan bli en väldigt intressant match med tanke på att den bästa trean går vidare. Båda de här lagen vet att de går vidare som sämst bästa trea liksom. Då kan ju fortfarande vinna gruppen eller komma tvåa. Men får de en pinne här så tror jag att faktiskt att de är klara för att få köra åttondelsfinaler. Sen kan det köra bli en svårare match än vad de kanske vill. Men vi får se lite. Men jag tror ändå att Ryssland kommer vinna den här matchen. Väldigt speciell match för dem också. Måste ju ta 3 poäng här för att få chans på tredjeplatsen och sådär. Så jag kommer att säga att Ryssland vinner den här matchen med 2-0 faktiskt. Det känns som att finnarna hade inte tur förra matchen, hade de inte, men jag tror inte på Finland jättemycket, jag tror att Ryssland kan slå ett Finland faktiskt. Därefter har vi alltså Turkiet emot Wales, och Turkiet torskade mot Italien med 3-0, var ju helt utspelade hela matchen egentligen. Wales kryssade mot Schweiz. Och ja, det var ganska imponerande för Schweiz. Trodde jag skulle komma på en andra plats här ganska säkert. Men nu kanske Wales har chans där. Jag tror ändå att Turkiet är bättre än vad vi fick se mot Italien. Jag tyckte Italien höll en väldigt hög klass. Så jag kommer säga att det blir en 1-0 vinst till Turkiet. En tråkig match som man helst inte vill titta på. Men det blir alltså en 1-0 vinst för Turkiet. Sista matchen som spelas idag 21.00 är alltså Italien mot Schweiz. Och det är den här matchen vi kommer reagera på, vilket gör att det kommer komma ut 2 videos idag. Hoppas ni diggar det. Men Italien mot Schweiz, en väldigt intressant match. De här två lagen trodde jag skulle komma 1-2. Italien 1 då, Schweiz 2. Nu fick Schweiz bara med sig 1 poäng mot Wales, där jag trodde de skulle ta en 3. Men tror ändå Schweiz har mer att erbjuda liksom och visa sådär. Men jag tror dock att Italien kommer vinna den här matchen med 2-1 faktiskt. Därefter har vi alltså Ukraina mot Nordmakedonien. Båda de här lagen imponerade riktigt mycket på mig under sina premiärmatcher. Ukraina som gjorde 2 mål mot Nederländerna, hämtade upp 0-2 till 2-2 och sen släppade man in ett mål efter det. Nordmakedonien som förlorar mot Österrike för sig, men gör en väldigt bra match tycker jag stundtals och får in en balja. Kanske det fulaste målet än så länge i turneringen, men fortfarande ett mål och 3-1 torsk där. Alltså båda de här lagen har torskat och släppt in 3 mål vardera. Så jag tror väl ändå att det här kommer bli en väldigt intressant match. Det lag som inte vinner den här matchen är förmodligen körda ur EM. Så det är ju mycket som står på spel. Jag tror att ingen kommer att vinna den här matchen på grund av detta och att det blir en 0-0. Kanske borde sätta typ 1-1 eller något sånt där. Men jag känner ändå att det är 2 lag som inte håller jättehög klass i slutet av dagen. Så jag tror ändå att det blir 0-0 den matchen. Danmark emot Belgien. Det är ju en måste-match för Danmark som torskade premiärmatchen. Och man saknar nu en Eriksen, vilket är ett stort tapp för dem. Belgien såg riktigt bra ut emot Ryssland. Gjorde ju 3 baljer där. Lukaku är i målform fortfarande. Han stänkte ju bara in baljer i Inter den här säsongen som var. Och han är ju en fantastiskt fin spelare som förmodligen kommer göra mycket mål till den här turneringen. Jag håller lite extra på Danmark. Jag brukar inte hålla på Danmark överhuvudtaget, men eftersom allt som har hänt och sådär, så är det lite, man har lite känsla sådär för Danmark ändå. Man vill ändå att de ska lyckas vinna den här matchen och chocka liksom Belgien lite. Men jag tror att även Danmark med den här Finland-torsken kommer att få det tufft att ta sig vidare nu alltså. Så för Finland var det laget i den här turneringen, i den här gruppen, som jag tror var en måste match. Vinner man den så har man stora möjligheter, annars så kan det gå lite knapert. Men jag hoppas att Danmark vinner, men jag tror faktiskt att det blir en 1-3 till Belgien. Belgien ser riktigt fin ut offensivt, och jag tror att De Bruyne också kommer att vara tillbaka inför den här matchen. Så de har ett fantastiskt fint lag med han också. Så otroligt svår match för Danmark. Så 3-1 säger jag där. Sen så har vi alltså Holland emot Österrike. Jag tror att det här kommer vara en väldigt
intressant match att kolla på då, då båda de här lagen vann med 3-1 för Österrike, 3-2 för Nederländerna. Får se lite hur den här matchen utspelar sig, men jag tror ändå på en holländsk vinst om jag ska vara ärlig. Så jag kommer säga att det blir en gammal hederlig 2-1. Sverige emot Slovakien. Sverige som fick med sig en poäng ifrån Spanien på bortaplan i en premiär i ett mästerskap. Det är väldigt imponerande. Men nu ska vi alltså möta Slovakien. Det är ett lag som vann faktiskt mot Polen. Chock vinner där. Tror ändå att Sverige är bättre än Slovakien. Jag kommer säga att det blir en målsnål match igen. Och många har ju sagt att Spanien-Sverige var den tråkigaste matchen hittills under EM. Så jag tror på ännu en tråkig match. Kanske straffmål som kommer att avgöra den här matchen. Men jag tror att Sverige vinner med 1-0. Därefter så har vi alltså Kroatien mot Tjeckien. Två lag som hade en liten olik premiär. Kroatien som mötte England förlorade där med 1-0. Ett Tjeckien som mötte Skottland vann där med 2-0. En tvåmålsskytt, vet inte namnet på han, men han har jag hört innan och han är en intressant spelare. Kroatien såg väldigt svag ut emot England. Tyckte inte de hade det jag har sett innan av Kroatien riktigt. Men jag tror ändå på en kroatisk vinst. Jag tror faktiskt att de håller nollan också. Så 2-0 kommer jag säga i den här matchen. Därefter har vi alltså England mot Skottland. Här tror jag på en målrik match om jag ska vara ärlig. Två grannländer och två... Jag har en känsla att det kan bli lite fight den här matchen. Är väldigt sugen på att se den här matchen också. Med en målrik match så säger jag faktiskt 3-2 till England. Jag tror fortfarande att England är för bra för Skottland liksom. Men jag tror ändå att de får in två baljer på något konstigt sjukt sätt. Kanske att Skottland leder med 2-0 eller 1-2 och sen så vänder England där i slutet eller något, vi får se lite. Men jag tror ändå på en målrik match och en intressant match dessutom. Ungern mot Frankrike. Ungern som förlorade mot Portugal och kör i den här dödensgruppen. Så de ska ju möta Frankrike som de gör nu och Tyskland också. Så de har ju väldigt tuffa matcher framför sig. De förlorade 3-0 där. Frankrike vann med 1-0 mot Tyskland. Jag tyckte ändå Ungern var jävligt bra mot Portugal. Ställde upp sig väldigt bra där. Sen får Portugal in ett mål. Och sen så rinner det bara ut för liksom för ett Ungern liksom. Och Frankrike var kanske värda vinsten sett till det stora hela. Tyckte Tyskland gjorde en väldigt bra match. Men jag tror ändå att det kommer bli en tuff match för Ungern detta också. Och jag säger att det blir en 3-0 till Frankrike. Sen så har vi alltså Portugal mot Tyskland. Och även här tror jag på en målrik match. Jag kommer säga att det blir en 3-2 som i England-matchen. Varför är bara för att jag har en sån känsla. Känns som att det kommer bli en hel del mål den här matchen. Tyskland såg jävligt intressant ut mot Frankrike. Mer, de överraskade lite på sitt spel, så där trodde inte de skulle vara så bra. Portugal var väl, ja, de var ju det bättre laget än Ungern såklart. Men de fick in ballerna kanske lite för sent och jag tyckte inte de höll den klassen som man kanske förväntar sig av Portugal. Spanien mot Polen. Polen som torskade premiären mot Slovakien med 1-2. Tror även här att det kommer bli en 1-2 torsk för Polen. Varför är det? För jag tror att Spanien är numret för stort för ett Polen. Spanien kommer vara väldigt revanschsugna nu efter det här poängtappet mot ett Sverige som de förväntar sig vinna mot såklart. Borde också ha gjort det med tanke på alla chanser de hade och statistiken och så här. Men nu gjorde de inte det, de är revanschsugna. Polen, även de borde vara revanschsugna. De behöver ju en vinst här för att ha möjlighet att ta sig vidare liksom. Så tror ändå att Spanien vinner den här matchen och att Polen kommer att åka ut faktiskt. Jag tror inte de har någon chans på att komma bästa tre om de torskar den här matchen heller. Ett kryss här och vinst mot Sverige, absolut. Men de måste verkligen få med sig minst en poäng här för att ha chans och så vidare. Men sådär, då har vi alltså tippat omgång 2 utav EM-gruppspelet. Och vill ni se en omgång 3 tippning så får ni gärna gilla den här videon och kommentera det i så fall. Kommentera också vad ni tippar under de här matcherna. Tycker ni att jag har tippat fel någon match? Kommentera jättegärna det så får jag tacka jättemycket för att ni kollar på den här videon. Glöm inte gilla, prenumerera, ta hand om varandra så hörs vi alltså i nästa video. Sjukt nära 9000, bara 10 kvar. Låt oss ta oss dit så rullar vi vidare mot 10 lax. Så tack för att ni kollade. Ha det bra. Bye.